Hej! Lena Olin heter jag. och Jag är här för att berätta om TV4s nya tv 4 tv-serie Welcome to Sweden. är är så här att det Upplägget En amerikansk pojke som träffar en svensk flicka. och Han bestämmer sig för att flytta till Sverige. Han kan inte språket, han har inget jobb han har inga vänner och han kastas handlöst ut i en värld av kräftskivor, nakna karor i bastun och grannar som inte pratar med varann. Hur pratar man Dirty talk i sängen på svenska? Det här blir inte lätt, men det blir väldigt roligt. Och ni träffar Josefin Bornebusch, Greg Poehler, Claes Månsson och mig halv tio på fredagar. Och nu till TV4s mysigaste kille David Helenius.